Tjo och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det torsdag och vi har hemresehelg och jag har fått så många frågor om mer vloggar. Och jag har redan gjort en så här vlogg på Lundsberg. Och jag vet liksom inte om jag vill gå runt och vlogga här. Jag tycker det är lite stelt och sen så är liksom, det kommer typ vara samma saker. Man liksom så här springer upp till andra hem som jag redan visat hemmen. Ibland så kör vi en utflykt och då liksom så här. Ja, vi är liksom på samma ställe och samma område hela tiden. Och därför tänkte jag nu vlogga när jag åker hem. Vi är hemresa helg, var tredje helg. Och ja, hemma så åker man runt på olika ställen. Kommer träffa kompisar, kommer gå i stan, kommer göra lite saker. Så nu ska ni få följa med på en hemma helgs resevlogg. Och sen får ni gärna kommentera andra videos. För att jag, det är liksom svårt för mig att vlogga när jag bor på ett internat, förstår ni? Så ni får gärna kommentera liksom andra förslag. Men jag tycker själv att det är skitkul med vloggar. Och jag tycker det är jättekul att vlogga. Så om ni är intresserade av en hemhälsovlogg så fortsätt kolla. Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. You dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late, things we have to do can't wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the summer's make a wish. There is no way we'll be forgetting this. We'll take a long by the ocean waves. It's a night to stay up late, things we have to do can't wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Okej, hej. Jag ser inte hur jag ser ut nu. Men jag har i alla fall... Ja, igår så var jag hos min kompis. Sen så åkte jag iväg till Umeå. Sen så har jag varit hemma. Käkat frukost och lunch. Bakat tiramisu. Och duschat. Och nu ska jag in till stan och träffa Alma och Nicole. Och jag är fett ovan att vlogga så här. Alltså jag kommer vara förnöjd hela tiden. Nu känns det så sjukt stelt för jag är så ovan. Men i alla fall, jag ska in till stan nu och träffa my best friends. Alma och Nicole. Ja, vet inte riktigt vad vi ska göra. Gå runt där, kanske helt. Nu ringer hon. Vi där. Jag har träffat på Nicole, eller träffat på, vi bestämde oss att mötas. Och sen så har köpt... träffades här. Nej men exakt. Sen så har jag köpt de här som är supergoda. Jävla bra fokus på... Karamella. Ja, karamella. Och... Åh jävlar! Snart ska vi träffa Alma då. Ja. Tonight we're running on the right track. We never gonna look back.
Okej, vi har kommit fram till Lundsberg nu. Jag är tillbaka. Det här var en liten snabb blick av min hemmahelg. Jag filmade ändå en hel del från början. Och sen så glömde jag bort massa. Men ja, så var det lite saker som inte passade med YouTube. Nej, ska jag. Nej, men hoppas ni gillar den här videon. Och ja, vi ses helt enkelt i nästa.